Celebremos carissimi. Hej och välkommen! Jag heter Lars Jonsson och jag ska berätta för er nu om den medeltida pilgrimen och den musik som vi vet finns anknuten till det. Det handlar om medeltiden och musik och det är en del av det som vi kommer att berätta mer om på den här sidan för er. Pilgrim, peregrinus på latin, pellegrin säger man i Italien och andra romanska länder. Det betyder främling. Det antyder att det är en människa som är på vandring mot ett fjärran mål, någonting annat. En människa som överskrider gränser, som transcenderar. Vi förknippar det ofta med medeltiden och de här berömda vallfarterna och vallfartslederna till det heliga landet eller till Rom eller kanske till Santiago de Compostela. Eller varför inte Vadstena eller Nidarosdomen i Trondheim som också var viktiga sådana mål. Hur såg det ut? Och hur lät det då? Traditionen och pilgrimsvandra är förstås någonting mycket äldre och som finns överallt runt om i världen. I alla religioner och kulturer kan man säga. Inom hinduismen och buddhismen så var det väldigt viktigt, eller är väldigt präglat av det. Och vi känner förstås till muslimens pilgrimsvandring till Mekka som omfattas av väldigt många människor. Tron att platser är förknippade med magiska eller andliga egenskaper som kan förändra dig och att gestalter med mirakulösa gärningar eller uppenbarelser har besatt den här platsen med något speciellt, en gudomlig helande kraft. Det finns i alla de här kulturerna. Mirakelgärningar av de som sen blev kallade helgon i den kristna kulturen, det har gett upphov till legender och berättelser och lyriska hymner. Och det är ju en sorts konstnärliga uttryck i sig. Och i det närmar vi oss också musik, som ju är ett språk för bön, besvärjelse och förtröstan. Kristna pilgrimer fanns tidigt. De var påverkade av den judiska kulturen och religionen, där det var viktigt att besöka Jerusalem och andra heliga platser. Trots det här så är det i kristna evangeliet inte alls så att man framhäver att det finns heliga platser och speciella magiska företeelser. I Johannes evangeliet så säger till exempel Jesus: "Tro mig kvinna, den tid kommer då det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe Fadern." Rom var ett annat upphöjt resmål och katolska kyrkan kom tidigt att styra och forma pilgrimskapet. Det blev en rörelse som både hade politiska, kommersiella och kyrkoenande syften att skapa en hel stor kyrka. Klostret Cluny i Råndalen norr om Lyon i Frankrike blev under 900-talet en sån vändpunkt för klosterväsende, arkitektur och kristen politik och pilgrimsväsendet. Hela den romanska epoken börjar här. Och det var också en viktig knutpunkt på pilgrimsleden mot Santiago de Compostela i nordvästra Spanien. Det var ett slags utveckling av den karolingiska epokens strävan mot en enhetlig gemensam kyrka och liturgi med språk, bildspråk, kyrkosång och gudstjänstformer som utvecklades med ritualer, processioner och dagliga böner, lika väl som i de stora festhögtiderna i mässorna där. De romanska kyrkorna bar fram det här kristna budskapet. Det var berättelser och myter. Och det här syns i arkitekturen, i målningar, i skulpturer av trä eller sten, i portalerna, i de här kapitälen på pelarna. Överallt finns det bilder. Och det formades som något märkvärdigt storslaget att vörda och lära sig av. Majoriteten var ju inte läskunniga, så att man tog till sig evangeliets budskap och andra viktiga berättelser den här vägen. Och det här blev en gemensam ordning, en gemensam kultur också. Och en hierarki förstås. Det var ju ett budskap uppifrån.
Men det fanns ju också en möjlig frälsning och försoning i det här. Det var inte bara auktoritet och dömande. Den yttersta domen var ett vanligt motiv i kyrkorna i de här pilgrimsvägarna. Uppenbarelsebokens groteska figurer med eviga straff, våldsamma handlingar och monster, men också då den dömande Kristus och änglarna som väger själarna på våg. En apokalyps, men även gudomlig nåd och möjlig evig frid. Pilgrimsresan ingår i den här stora berättelsen om förändring och botgöring. Det är ett slags levande gestaltning kan man säga. Pilgrimsresan blir en ritual, precis som de andra ritualerna i kyrkan, om liturgin med böner och mässa högtid. Det är en del av det här spelet. Trons gestaltning var ju också förstås musik. Kyrkomusiken finns ju också bevarad i notskrifter. Den följer gudstjänstordning och kyrkoår. Det går att tolka och utföra både som en sån här enstämmig så kallad gregoriansk sång eller mer avancerad flerstämmig kyrkosång. Hur det lät för övrigt runt pilgrimerna vet vi inte så säkert. Vi kan föreställa oss det, de här stora grupperna av människor som gick på vägarna. De skyddade varann, de umgicks i månader och det är självklart att man då hade sång, dans och spel och lek som en del av förströelsen under vägen. I Chaucers berättelser om Canterbury Tales eller Canterbury-sägnerna så har vi det här skildrat. Det är i slutet av 1300-talet. Det ger en aning om hur ett sånt här sällskap av pilgrimer kan ha sett ut och hur det kan ha låtit och vad de pratade om. De var på väg till katedral och helgongrav i Canterbury. Och det talas om sång och spel i den här boken. Bland annat så spelade man säckpipa. Och man spelade på stränginstrument och andra blåsinstrument. Det här var portabla instrument som man kunde ha med sig på en färd. Det refereras i de här berättelserna även till latinska hymner som vi känner till idag. Och de finns ju också bevarade, som sagt, i notskriften. Kyrkosången och klostersången går ju också att placera, även om det kan skifta lite över tid. Alltså den hänger ihop med platser, manuskript som kommer från specifika platser. Den hänger också ihop med speciella helgon och festerna kring de här helgonen och hymner till dem. De kallas också för officier, de här helgonhyllningsmusiken till helgon. De svenska officierna, eller historia som det också kan kallas, det är en sorts sjungen helgonlegend. De framfördes då på bestämda dagar under året. Och det kunde också vara saligförklarade personers till ära och minnelse. Alla var kanske inte helgonförklarade, men nästintill. Tidigast i Sverige var Sankt Sigfrid och han är förknippad med Växjö, kyrkan där som han enligt legenden har låtit bygga runt 1000-talet. Och från 1200-talet har vi musik, Sankt Sigfrids hymner, ett Sankt Sigfrids officium, där man då hyllar den här engelske missionären som förmodligen var en biskop från York. Andra viktiga helgon i Norden var ju Olav den helige som man förknippar med Trondheim, en kung där, och Erik den helige som också var kung som förknippas med Uppsala. Sen har vi ju förstås Birgitta Vadstena också. Hon var lite mer from än de här krigarkungarna. De här helgondagarna, festdagarna, samlade stora skaror av människor. Och det finns vittnesmål från Vadstena på 1400-talet. Det var stora mängder människor, tusentals, som kom också mycket långväga ifrån. I Norden är annars också spåren osäkra om den folkliga musiken och de folkspråkliga uttrycken. Det finns i samlingen Pie Canciones som finns bevarad i Åbo från 1500-talet. Där finns det sånger som kan ha sjungits av pilgrimer flera hundra år tillbaka. Mer allmänna hymner och sjungna böner fanns förstås inom hela kyrkan, katolska kyrkan över hela Europa. Ett exempel på en sån tidig, folklig, spridd hymn är O Roma Nobilis. Den kan vi lyssna på här nu i en instrumental version.
går tillbaka till den stora expansionens tid runt 1000 till 1200. Det kallar vi för högmedeltiden. Det var ett stort byggande av kyrkor och kloster etc. Och det utgick mycket från den nya pilgrimsleden som drogs mot Santiago de Compostela. Som sagt i nordvästra Spanien, i Galicien heter provinsen där vid kusten. I spåren runt Santiago de Compostela så finns det traditioner och sedvänjor. Och det finns också manuskript som beskriver regler och annat hur traditionerna skulle se ut för pilgrimerna i ett berömt manuskript där i den kyrkan, Codex Calixtinus. Den går tillbaka till 1100-talet. Men tyvärr finns det inga noter där, ingen musik som vi kan säga något säkert om. Däremot så finns det ett kloster som heter Montserrat som ligger i Katalonien, inte väldigt långt härifrån, alltså från Compostela. Det var en viktig anhalt också, ett viktigt pilgrimsmål. Och där hade man en kult kring en svart Madonna. Och vi har också förstås den stora sångsamlingen Cantigas de Santa Maria från Alfonso den vises hov i Kastilien på 1200-talet. I de folkliga men fromma hyllningarna till Jungfru Maria i den samlingen och de mirakel som Jungfru Maria utfärdade så finns det en och annan pilgrim med i de berättelserna. Som till exempel i den här kantiga nummer 57 som vi ska lyssna på nu, där den heliga jungfrun ingriper i ett rån mot några pilgrimer som är på väg då till Santiago och hon hjälper dem. Trubadurerna som kom från södra Europa i Occitanien, eller de franska trovärerna eller de tyska minnessångarna, de har också fragment av pilgrimsberättelser eller pilgrimsgestalter i sina sånger. Och den berömde tyske Walter von der Vogelweide, han skildrar en resa till det heliga landet och pilgrimsmålet i sin Palestina-lid. Den bygger för övrigt på en 100 år äldre trubadurmelodi av någon som heter Jaufre Rodel. Skapandet av myten kring aposteln Jakob som det var då i Santiago de Compostela, Jakobs grav, en av Jesu apostlar. Den myten kan ses som ett led i kampen för att återerövra hela den iberiska halvön som ju var bebodd av araber eller morer sedan 700-talet. Man pratar om den stora reconquistan, återerövringen. Och det fanns förstås inflytande från arabisk kultur i medeltidens 1200 eller 1000 till 1200-tal, både i poesi och musik. Det är svårt att peka ut kanske något specifikt, men det handlade bland annat om versmått i lyriken. Det handlade om olika ideal och värderingar som förmedlades i sånger, och det handlade om bildning. Men också konkreta instrument, musikinstrument som kom från araberna, togs upp av europeer längre norrut. Från klostret Montserrat så utgår det mest konkreta bevarade exemplet av musik som förknippas med pilgrimer. Klostret byggdes 1025, ett benediktinerkloster var det då. Och i den här kulten runt den svarta madonnan som jag nämnde tidigare så drog det ju många skaror av pilgrimer dit också. En del drog sedan vidare till Santiago. Och vi kan se här på en bild en karta över hur pilgrimsvägarna gick i det här området under högmedeltiden. Samlingen från Montserrat som heter Libre Fermel, det betyder den röda boken på grund av röda pärmar som det var insatt i långt senare. Den publicerades i slutet av 1300-talet. Den boken var ett led i att göra PR för den här madonnekulten i klostret. Och det innehåller 10 sånger det här manuskriptet. Det innehåller en massa annat också, men det är de här 10 sångerna som vi är mest intresserade av just nu. På 3 olika språk, katalanska, occitanska och latin. Men det här var också samtidigt en sorts anvisning, en lära för hur pilgrimer skulle bete sig. Det finns textavsnitt
i den här boken som beskriver hur illa och osedligt och ouppfostrat pilgrimerna beter sig runt kyrkan och klostret. Då skapar man den här boken då, de här sångerna som en sorts motvikt till det, en god förebild kan man säga. Jag har ett citat här som beskriver det här. Emedan pilgrimerna ibland när de vakar i den heliga Mariakyrkan i Montserrat önskar att sjunga och dansa, och detta även på dagen på gatorna, trots att de där inte borde sjunga annat än anständiga och fromma sånger, har dessa sånger skrivits. Och de bör användas anständigt och med måtta så att de inte stör pågående predikan och from kontemplation, vilket alla pilgrimer borde ägna sig åt samt att tillbringa sin tid i andakt. Musikstilarna i det här Libre Vermel-manuskriptet då är ganska varierande. Det drar åt det folkliga hållet ibland och ibland är det lite mer kyrkligt och förfinat. Ofta ganska enkel musik. Intressanta exempel är att man har skrivit kanonsånger som är med Maria-hymner i texten. Korta, enkla sånger som man då kan sjunga i kanon och då får man att låta mer avancerat och flerstämmigt. Det var ju något man kunde då sjunga medan man gick också. Och vi ska lyssna på ett sådant exempel från något som heter Laudemus Virginem. Flera av de andra sångerna är också angivna som ringdanser, vilket är intressant. Då förstår vi att dans var ett viktigt och ganska självklart uttryck på den här tiden. Det förekom även i kyrkorna. Man dansade i processioner, man dansade vid stora högtider. Så att det fick bara gå anständigt och städat till förstås. Och därför så är ju också då rytm och puls och rytminstrument en naturlig del i den här musiken. Vi lyssnar på en dansvisa här som heter Polorum Regina. Det finns även innerliga och mer avancerade flerstämmiga hymner, som den här som kallas för Mariam Matrem, en Maria-hymn alltså då. Och den kan kännas som något för någon som är lite mer avancerad sångare och någon som kunde läsa de här noterna som är skrivna då på 1300-talet i en Ars Nova-notation som det kallas för. Det är ganska exakt noterat så vi kan ganska tydligt ta fram den här musiken och veta hur den ska låta. Den avslutande sången i Libre Vermel är en dödsdans, Ad Mortem Festinamus. Den har blivit ganska känd i medeltidskretsar. Den kan ses som rätt typiskt för 1300-talet. Det var ju pestens tid, svåra tider. Och de stora pilgrimsvandringarna, de långa internationella vandringarna, de minskade väldigt mycket under det här århundradet. Förmodligen på grund av pesten. Men motivet i det här sången, den här dödsdanssången med förgängelse och död och Guds dom, det var ju ingenting nytt egentligen. Det har vi ju redan antytt att det fanns för ett par hundra år tillbaka eller mer i de här kyrkliga bilderna och relieferna. Men vi sjunger ut och dansar ut med den här dödsdansen nu som avslut. Tack för mig. Thank you.
tre Sicilie,